Okej, jag säger välkommen till Öland och sol och härligheter och sommarstugan och familjen och Alice. Där sitter du och hånglar så här på morgonen. Tycker du om morgonhångel? God morgon älskling, jag älskar dig. God morgon. Och god morgon. God morgon, hej Lili. Nu ska jag visa er. Här är alltså vårt vardagsrum här uppe. Och sen sover jag och Alice här inne. Det är lite stökigt nu, men här sover vi. Och sen sover pojkarna här. Och sen har vi balkongen här. Hallå. Koncentrera dig på bussen. Ria för fan. Koncentrera dig. Nej, där gick han. Kärleken är så obesvarad. Det är nästan som vår kärlek. Ja, du bara blir lekad och vilken. Tjena. Ska du hjälpa mig med dynorna? Nej. Nej, vad ska du göra här egentligen? Han ska bara bajsa hela tiden, mamma. Mamma, älskar du att vara här? Ja, vad roligt att du gör det. Jag har längtat så efter dig. Så fruktansvärt efter dig. Och så länge sedan vi sov. Jag måste springa ut till pappa sen som bor i det huset där. Och säga god morgon också. Ser bra ut. Nu är flaggan i topp. Japp. Du är på dejt med småkillarna. Jag har klätt mig fint. Jag har klätt dig väldigt fint. Hur har ni klätt upp er för den här dejten? Ja, jag har inte jättebra. Nej, jag tycker ni är fina. Nu äter vi. Ska jag säga till dem? Ja, gör det. Säg, nu, kom då Ian. Nu säger vi till dem, får du inte vara med Ian? Är det det som är problemet? Är det det som är problemet? Nej, nu jävlar. Killar! Killar, jag har fått höra att Ian inte får vara med. Stämmer det? Hur ställer ni till det påståendet? Jag måste bara stoppa Loa, inte få hoppa. Vi ska göra bolter. Okej, men gör så här då. Öppna här så får Ian hoppa lite grann. Då är det Kasper hans först nu då. Så. Och nu är det Arvids tur. Snyggt. Och nu är det Ians tur. Bra. Snyggt. Och lite högre då. Böj på benen. Böj på benen när du hoppar. Ja. Och i Kaspians igen. Så, det blir bra. Då går jag nu. Ska jag lämna barnen. Då har vi löst det problemet. Kan ni bara kolla nu hur magiskt vår sommarstuga är. Alltså jag njuter. Men som sagt, det här är mammas sommarstuga. Och på andra sidan är pappas sommarstuga. Så båda är magiska men på olika sätt. Och den här gången bor jag hos mamma. To follow through in a game for two. It ain't the way I want it. Got to follow through. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. It ain't the way I want it. Got to follow through. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Should've got you when we started. Got to follow through. It ain't the way I want it. Got to follow through. Okej, så nu är vi ett frukost, vi äter tårta. För idag, det var midsommar igår, men idag så fyller min mamma faktiskt år. Så vi har firat henne lite. Och dagen till ära ska vi nu alltså åka på utflykt med alla barnen. Och mamma, Lars och Alice och jag. Och jag ser ut som en liten bakelse i den här lilla toppen. Men det är mammas födelsedag.
Ja. Är vi redo att åka? Ja! Nu åker vi. Heading back to what used to be home, passing by those little towns I know so well, stopping for gas and then I'm behind the wheel again. Driving this like a spiritual cleanse, where every mile is a new beginning and every bend holds a new end. Eyes on the road, don't lose control, I'm speeding fast to chase my soul, I'm driving. Get away. Running through emotions high and low, holding on or letting go, I'm fighting another day. Ja, då går vi och äter lite lunch. Ska vi ta lite bak? Är du avundsjuk på honom? Ja. Han märker inte ens att vi går förbi. Nej. Jag tycker vi gör en skål för mamma. Skål! Mamma, lägg av. Han leva! Ja, mål! Hurra! Hallå, Ian och Arvid. Och Lars, nu är det skål för Anna. Skål, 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 skål. Nu äter vi. Skål. Jag må leva ut i hundrade år. Kolla om kampas till honom och kameran. Nu har vi alltså varit i Bixelkrok, ätit lunch. Och nu ska vi åka till Valles, som är ett riktigt godisställe. I alla fall när jag var liten, de hade hundratusentals sorter. Så dit ska vi nu handla lite godis. Är ni taggade? Ja. Men Ian gillar inte godis, va? Ian gillar inte godis, så du ska köpa äpplen. Yeah. Morötter gillar han. Morötter? Nej. Ska du ha godis? Grönkål, ja. Va? Kanske lite godis då för honom också. Nej. Ska du inte ha godis? Jo. Exakt, nu åker vi till Valles. Okej, nu är vi tillbaka hemma från utflykten, från godiset, från att vi handlat mat. Och nu tänkte vi ska snart börja laga mat till mamma, för mamma fyller år, så jag och Alice ska stå för maten, sa vi. Så vi ska laga lite kyckling, sallad, potatis, sås och härligheter. Men först ska vi ta lite bubbel med fläder och jordgubbar i solen och bara njuta. Och där kommer födelsesbarnet. Här kommer vi. Men här kommer vi. Jordgubbar. Med bubbel och jordgubbar. Nu kör vi. Nu blir det TikTok. Okej, 1, 2, 3. Ding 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 ding. Nu ska vi stå på våran paradbina. Och det blir alltså grillad kyckling med garlic glaze. Nej, det var inte, fanns inte glaze, men det blir marinad nu. Just det. Men vi är ute på öran, så vi kan bara jobba med det vi hittar. Ja. Och sen ska vi ha vår fantastiska potatis i ugn. Och sen lite sallad. Och nu sätter vi igång. Så. Alltså den här salladen är så god. Jag vet inte vad jag ska svara. Älskar du hur du brukar stå på tår när vi kysstes förra nån. Everybody. Yeah. Everybody, ja. Ja. Nej, men Alice, vänta lite nu. Jag gillar inte flingsalt egentligen. Du, det är den där. Jag vet inte vem du är. Och jag vet inte vem du är. Så vi kanske bara göra slut.
Ian håller på att göra mig vansinnig. Han retas hela tiden. Bajskorv. Så nu är kycklingen. Men snälla Ian. Bajskorv boogie. En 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 bajskorv boogie. Vad är du fri från fängelset? Ja, fri. Jag är också fri. Ja, ja. En bra födelsedagspresent. Det är fantastiskt. Efter grillning, alltså det har varit så här hela tiden. Efter att dricka, efter utflykt, efter det. Men efter middag nu så fick de här pojkarna för sig att de skulle ha ett kvällstopp. Och du ska bada, har du fått för dig? Ja! Men gud, du behöver inte skrika. Ah, ja. Men gud, hoppa i det. Så galen inte jag. Gud, jag kommer ramla i själv. Nu ska vi äta för femte gången idag. Det känns som att hela den här vloggen har mat. Det var frukost, det var tårta, det var lunch på fiket. Det var godis. Det var vindrinkar. Alltså det har bara varit en matvlogg. Men nu ska vi i alla fall äta lite efteråt här. Då har mamma gjort jordgubbar, vispat grädde, glass och maränger. Så det ska vi avnjuta och sen säger jag faktiskt tack och hej för den här vloggen. Alice, ska du säga hej då? Jag vill tacka för min egen medverkan. Ja, du vill tacka för din medverkan, mamma. Ja, jag tackar också för min medverkan. Ia. Ja. Arvid. Caspian. Hej då.